Jag skulle vilja ha hjälp med den här putsningen. Förra gången som jag var här så var, blev jag så vansinnigt nöjd med den här frisyren. Åh, vad roligt. Ja, men varsågod och stick fram här. Sätt dig ner och vänta så ska jag tack hjälpa dig. Tack. Känns det bra? Ja, tack. Det är utmärkt. På den här salongen får alla kunder den frisyren de vill ha. Och mitt mål är att göra alla kunder nöjda och glada. Välkomna till Helena Klipper Till.